Det har att göra med flera olika faktorer som vi har kommunicerat sen senaste halvåret. Framförallt är det att kunderna vill ha en annan typ av affär. Man köper mer tjänst av oss. Vi alltså levererar våra system som tjänster. Och man köper mer mjukvara. Och vi vill dessutom inte sälja så mycket hårdvara. Vi vill jobba med sånt där vi har maximalt value-add. Och då är ju en vinsttillväxt bättre. För tar vi bort hårdvaran så sjunker topline, men det är dålig marginal på den. Ja, det går ju till så att vi finansierar de här i ett eget finansieringsbolag. Och vi får ofta nu beställningar på gäller kanske 7-10 år framåt. Där man ska helt enkelt drifta och underhålla ett system under 7-10 år. Och på kort sikt så blir det ju sämre. Därför att förut fick vi en kapitalinvestering så fick vi pengar direkt. Och sen hade vi ett serviceavtal. Nu kanske spis det ut med samma betalningsförmåga kanske över 7-10 år från kundens sida. Men på lång sikt blir det ju bra. För totalinnehållet ökar och det blir en säker affär på lång sikt. Det är en dark horse för oss. Men vi har länge velat titta på Kina. Så att mjukvara till Kina är en svår affär. Det har vi hört från många företag. Att sälja det mjukvara. Kineserna tycker inte om att betala för mjukvara. Man vill ha något man kan ta i. Bordet är perfekt. Man bygger väldigt många nya universitetssjukhus och sjukhus i Kina. Och vi tror att vi har en möjlighet med bordet för det. Så då provar vi med just bordet i Kina. Det är dels en personlig grej. Det är kul att kunderna tycker om det vi gör. Det tycker vi är, det är lite bättre än pengar nästan. Vi för oss allihopa. Men det är klart att det spelar roll. Amerikanerna speciellt tittar mycket på customer service när de köper grejer. Och är det ett sånt marknadsutsatt klimat som den amerikanska ekonomin är, så är att vara högt i en customer service värdefullt. Sen får vi se vad det får för effekt. Men vi har legat i den absoluta toppen nu ett några månader. Nej, det har vi inte gjort än. Och vi tror kanske inte det bara blir USA eller inte så mycket USA till och med. Utan, men det kan nog bli en effekt så småningom. Det har ju ökat medvetandegraden om saker som kanske många som var i branschen inte är jätteförvånade över. Men som många av dem som sitter och betalar budgetar i olika länder kanske lyfter lite på ögonbrynen åt. Och det kan ju innebära att man får mer budgetutrymme för sånt här i framtiden. Men det vet vi inte. Ja, det är bra för oss att ha en bra och stark finansiell position för våra kunder. Vi opererar i förtroendebranscher. Stannar våra system på en röntgenavdelning så stannar akutintaget och stannar sjukhuset. Och då vill man ha ett företag som överlever. Och då är det bra att ha en sån balansräkning. Likadant till försvaret. Om man blir beroende av sin säkerhetsinfrastruktur av ett företag så vill man att det företaget ska ha överlevnadsförmåga. Och det har vi. Sen har vi kommunicerat tydligt att 30% soliditet är mål, ett av våra finansiella mål. Och vi är väl över det. Sen är frågan om bolagsstämman så småningom gör någonting med de där pengarna eller vad vi ska göra. Det vet vi inte. Vi har ju börjat dela ut ganska mycket pengar till aktieägarna redan.